Kungens tårdrypande bekännelse om hur familjen hanterade sorgen efter avlidne pappan vågade aldrig. I Karin av Klintbergs nya porträttserie Kungen och jag får vi komma kung Carl den 16 Gustav allt närmare. Bland annat talar kungen ut om uppväxten utan sin far och hur faderns bortgång hölls i skymundan för barnen. I serien Kungen och jag, som just nu finns att se på SVT, så får vi lära känna kungen på ett sätt som vi aldrig fått göra tidigare. Vi får följa med honom i hans vardag och när han tar itu med sina uppdrag. Men vi får också höra honom bli personlig och svara på frågor som vi aldrig hört honom svara på tidigare. I seriens första avsnitt tas ämnet kring kungens pappa upp. Carl den 16 Gustavs far, Gustav Adolf, omkom i en flygolycka blott 40 år gammal 1947 vid Kastrups flygplats. Kung Carl den 16 Gustav berättar i programmet att faderns död inte var något som man talade om inom familjen. Man kände att det var menerat. Man vågade aldrig fråga, säger kungen. Förstod inte vad som hänt deras far. Kungen var och är yngst av fem syskon. Han har fyra stora systrar varav prinsessan Kristina är närmast i ålder. Det framkommer i dokumentärserien att de kom varandra nära som barn. När Gustav Adolf omkom var Kristina endast 3 år gammal, medan vår nuvarande kung var bara 9 månader. Men det skulle dröja lång tid innan de ens förstod vad som hade hänt med deras pappa. Det var nämligen inget som det talades om. Det tog ju väldigt lång tid innan vi förstod att vi inte hade någon pappa, säger prinsessan Kristina den första programmet och fortsätter. Det var ju också en uttalad mening om att de små skulle skyddas från allt som var tråkigt. Förstod först i tonåren. Kungen beskriver det som att det var tack vare tidningarna som man började förstå vad som hänt med hans pappa. Men då var han i tonåren. Det var tabu. Fortfarande när jag var 13-14 år så hade jag ingen aning om vad som hänt, säger kungen. På frågan om det var en stor sorg svarar kungen. Ja, man vågade inte röra det. Så kände jag det i alla fall,